Hej Michaela Hallå! och välkommen till Kalmar. Även om du sitter i soliga Karlskrona ser det ut som. Precis, jag sitter här och tittar ut över fina viken Ja. i Karlskrona centrum. Ja. Karlskrona är ju nästan lika vackert som Kalmar. Så att... Är det så? Ja, nästan inte riktigt. Ja, jag har inte varit tillräckligt mycket i Kalmar för att kunna Nej, avgöra, men men då får du komma jag hit, tror det kan jag rekommendera. det ska jag göra. Michaela från Stjärnfemman. Eller ska jag i alla fall berätta om lite om ett projekt som heter Stjärnfemman. Vad är Stjärnfemman? Precis. Stjärnfemman är ett traineeprogram som Region Blekinge har för detta landstinget Blekinge. De bytte namn nu vid årsskiftet. Och det är mot studenter som pluggar olika IT- och ingenjörsyrken och möjlighet att få prova på arbetslivet och att jobba inom en offentlig organisation redan under studierna för att se med vilka karriärmöjligheter det finns där framöver och om det är någonting som är intressant. För att det är ofta så här att man tänker kanske på en region, ett landsting, och så tänker man på att ja, men det är bussen jag tar till jobbet eller skolan varje morgon, och det är tandläkaren jag går till när jag har hål i tanden, eller sjukhuset som man ibland får besöka tyvärr. Men för att allt det här ska kunna bedrivas så är det ett enormt maskineri bakom det, i form utav IT-system där patientloggar och allt utav vikt där finns, och ett enormt säkerhetsnät kring all information om patienter som är superviktig, för det är ju dunder katastrof om det kommer ut. Och det är inte många som vet om de här tjänsterna och vilka otroliga möjligheter det finns där. Och det är därför vi har skapat det här traineeprogrammet, för att belysa det, visa upp de karriäralternativen. Ja, och då kan man som student, om jag förstår det här, under egentligen sista året på utbildningen ansöka om att komma med i det här traineeprogrammet. Vilka studenter söker ni? Vi söker ju primärt studenter inom IT, byggprojektledning och upphandling. Så för era studenter är väl mest IT-tjänsterna som är relevanta. Och då är det ju de studenterna som kommer börja sitt sista år i augusti nu. Så HT19 påbörjar man sitt sista år av utbildningen. Och då får man vid sidan av på 25% då arbeta på den här traineeplatsen och kombinera det med studierna under sitt sista år. Och vi har 5 stycken platser totalt i det här programmet. Och mot IT så har vi 3 platser. Och dels så är det inom IT-säkerhet. Så hur säkerställer man mot olika intrång? Och sen så har vi mot IT-systemutveckling. Utveckla och integrera systemen så att de blir så bra som möjligt. Och sen så har vi då mot digitalisering. Som handlar om, det är en helt ny enhet nu på regionen. Och där ska man liksom få projektleda ett arbete kring hur digitaliseringen ser ut på regionen. Och hur man kan utveckla den framöver och göra en liten nulägesanalys bland annat. Så det är spännande platser med konkreta arbetsuppgifter för traineerna. Ja, och som vi pratade om här tidigare så kan det vara bra för er studenter att veta att det här går alltså att söka även för er som läser årskurs 2 och tänker att ta, eller rättare sagt läser årskurs 1 nu och tänker er att ni kommer att avsluta era studier efter 2 år. Så länge det är sista årskursen, oavsett om det är 2:an eller 3:an, så kan det här vara lämpligt att söka. Och det funkar ju för både webbprogrammerare, utveckling, drift av mjukvarusystem eller ja, någon av de andra IT-utbildningarna som vi har. Men precis, precis. Alla är välkomna. Och sen ni som har 2 år kvar i höst är också välkomna att söka. Men de som har 1 år kvar har en konkurrensfördel. Ja. Så är det. Hur många år har ni kört det här i Region Blekinge? Vi har kört det här 2 omgångar tidigare, vilket de har varit jättelyckade. Och då har vi haft då både primärt studenter från Linnéuniversitetet och Blekinge Tekniska Högskola. Och det är flertal av studenterna som har fått jobb på regionen utefter det här. Och sen är det även en del som har gjort sina exjobb eller kandidatuppsatser eller så, under tiden man har haft sin traineeplats där, för att få undersöka och grotta in sig i någonting lite djupare. Ja, men det passar ju ganska utmärkt.
Och liten shoutout till er på distans också som kanske till och med bor i Karlskrona. För det är som så, här behöver man ju kunna ta sig till Karlskrona på något sätt. Exakt. Exakt, arbetsplatsen är i Karlskrona. Och sen så är de väldigt flexibla med tiderna. Men med tanke på att det är ungefär en dag i veckan man arbetar på plats, så måste man kunna ta sig till Karlskrona. Mm. Hur kommer det här fungera? Är det bara som ett vanligt jobb man blir utkastad på arbetsplatsen? Eller ger ni någon stöttning kring... Hur fungerar en traineeplats hos er? Ja, givetvis blir man inte utkastad, utan hela traineeprogrammet börjar med en gemensam kick-off med alla traineer och alla handledare, mentorer, chefer. För kopplat till varje trainee får man under hela året en mentor, en chef och en handledare som finns där för att hjälpa studenten både för sin personliga utveckling men även yrkesmässiga utveckling. Så att vi börjar med en kick-off med alla traineer. Det är 5 traineeplats totalt och alla mentorer och handledare. Där man får lära känna varandra, sätta förväntningar inför året och bli lite introducerad till själva programmet. Och sen så är det planerade handledare- och mentorsträffar under hela året för att just traineen ska kunna få den här fortlöpande stöttningen under hela året. Men utöver det så har vi även ett utbildningsprogram vid sidan av. Så under det här traineeåret så får man som trainee 6 stycken utbildningsdagar i olika ämnen som inte riktigt är teoretiska som skolan, utan här fokuserar vi på hur det är att jobba i en demokratiskt styrd verksamhet som en region faktiskt är. Så vad händer när politikerna tar ett beslut? Hur påverkar ett skifte i styret, de som arbetar och sånt? Så man får den förståelsen. Även hur det är att arbeta i en region. Just värdet av att jobba inom regionservice eller regionstaben. Och vilken enorm vikt det är för att bland primärvården och regional utveckling och trafiken ska fungera. Och att man jobbar lite kring kopplingarna däremellan. Sen så har vi även kring ledarskap och karriär och även personlig och individuell utveckling. Så vi har lite olika fokus för att också stötta traineerna under hela året. Mm. Ja, men det låter ju jättetrevligt. Och det är ganska, jag tycker man hör rätt så ofta kring, inte bara det här traineeprogrammet, men traineeprogram i allmänhet, att det är väldigt uppskattat av studenterna. Just det här att det blir som ett mellanting mellan skola och liksom att det slussas in i näringslivet. Hur brukar det se ut? Brukar man stanna kvar på regionen eller söker man sig till andra ställen? Eller det kanske skiljer sig? Ja, precis. Det gör det lite. Tidigare år så har vi också haft en del som har haft ett år kvar av studierna när de har avslutat traineeprogrammet och kanske velat börja arbeta, men det har varit lite problem eftersom man måste ju fullfölja sina studier. Men vi har några som har börjat en anställning och är kvar på regionen efter avslutat traineeprogram. Sen är också vissa som har flyttat hem, kommer från andra orter i Sverige men har fortsatt inom offentlig verksamhet där. Vilket vi tycker är jätteroligt att man har fått upp ögonen. Sen är det inget tvång att man, bara man är, för att man är med i traineeprogrammet, att man måste vara kvar inom Region Blekinge för alltid. Utan det är ett sätt att utforska och se hur man tycker att det är. Mm. Ja, men jättehärligt. Och för alla er studenter, jag kommer att länka till webbsidan kring det här där ni också hittar hur man ansöker. Så att det är bara att dyka in och skicka in en ansökan inför... Ja. Nästa år. Precis, och där kan jag säga vi har ansökningsperioden öppen till sista mars nu. Mm. Så att man har ett par veckor på sig att skicka in sin ansökan. Mm. Och en grej som är ganska rolig med Region Blekinge, för att det är väldigt mycket nu som händer med digital vård, man ser alla appar där man kan söka vård och så. Det är att Sverige har som mål att, jag tror att det är 2022, ska Sverige vara bäst i världen på digital vård. Mm. Och Blekinge ska vara bäst i Sverige. Mm. Så det är väldigt, väldigt mycket som händer. Ja, och på IT-sidan. Så det finns mycket utveckling att hugga tänderna i, helt enkelt. Ja, men då behöver vi duktiga studenter som hjälper Exakt. Till. Exakt. Mm. Exakt. Toppen, Michaela. Tack så jättemycket för att du kom och berättade. Tack för att jag fick komma. Ja. Ha det så gott. Hej då. Detsamma. Hej.